står jag här med ett skåp som jag lyckades få upp på bordet. Jag hittade en inspirationsbild från en kille som heter Simon som är superduktig. Ni kan se här på den bilden som jag såg på Facebook, som han har delat en massa sådana här inspirationsgrupper där. Och jag blev bara sån här, åh shit, det här skåpet kommer bli så snyggt om jag gör någonting liknande med det. Så det jag kommer börja med är att vaxa hela skåpet. Då har jag valt att använda mig utav Authenticus kalkvax, mörkbrunt och svart, som jag kommer mixa lite. Och jag kommer applicera det med en pensel. Kladdiga grejer, så tar jag handskar på mig. Jag brukar faktiskt inte vara så duktig på det, men jag kommer behöva ha det nu, vet jag. Och då till detta så tar jag bara en vanlig pensel som jag inte är särskilt rädd om. Och så har jag en ganska stor luddfri trasa så jag kan torka bort överflödet och reglera lite mer. Det jag gör är att jag drar runt lite i vaxen här med min pensel. Oj, skvätter lite med. Och sen drar jag på det här. Lite mer brunt. För det jag vill ska vara här på nu är att det här ska efterlikna mörkt trä istället för den här gulvita färgen. Så då jobbar jag bara in det här. Och drar av och reglerar lite bättre. Och då håller jag bara på så här tills jag känner mig nöjd. Och det här kommer jag göra över hela skåpet nu. Penseldragen nu kommer jag dra åt det hållet som jag vill att träet liksom ska gå åt. Så jag kommer faktiskt vilja behålla en del utav penseldragen. Så jag kommer liksom inte jobba in vaxet så jättemycket, utan jag kommer låta det här torka ordentligt sedan. Och sen kommer jag börja leka med färg uppe på. Sådär, nu tänker jag att jag ska låta det här stå och torka. Jag är rätt nöjd med färgmässigt med hur det blev. Skulle jag nu tycka att det här skåpet ser för gult ut i träet, eller om jag tycker att det ser för grått ut i träet, då är det bara att ta mer utav det bruna eller utav det svarta vaxet sen. Det är det som är så himla kul med vaxer, att man kan börja någonstans, sen kan man lägga på mer allt eftersom. Men i alla fall. Det här ska få stå och torka. Sen när det är helt torrt så ska jag gå över och se om jag vill justera lite färgmässigt. Men jag tror att det här kommer bli ganska bra som det. Sen därefter så kommer jag börja lägga på färg. Nedtill ska jag inte ha någon färg för att jag vill att det ska se ut som att det är mörkt trä bara och väldigt, väldigt slitet. Så ni ska få se. Men i alla fall, det här ska stå och torka nu. Sådär, nu har det här skåpet fått ligga och torka lite längre än vad jag hade tänkt. Det har faktiskt legat i en vecka nästan nu. Så vaxet har torkat lite för mycket för min smak. Så jag kommer lägga på en omgång med klarvax här på innan jag börjar måla sedan. Första laget med färg har jag valt ska bli Authenticus Chalk Paint. Färgen är Polar Blue. Sen då när färgburkarna har stått en stund så kan man liksom vända dem upp och ner på. För det här som håller färgen flytande och fräsch och sådär, det åker gärna ner till botten.
Och för att man inte ska behöva blanda omkring en full burk fullt lika mycket och spilla överallt som jag brukar göra, så kan man välja upp och ner på. Skaka till lite grann. Det här är en väldigt ljusblå färg, jättetrevlig. Jag ska hälla upp lite grann i den här, tänker jag, för att första laget ska vara utblandat med vatten. Och då tänker jag att jag faktiskt kan visa hur man använder en sån här. Det här är jättesmart, för att häller jag rakt ur burken nu, som jag alltid brukar göra, funkar det med, men man sölar onödigt mycket. Och då klämmer man bara in den här under kanten. Så. Tror jag. Den här ska nog också under kanten, men den här burken är så full nu. Så att jag sätter den så här. Bara en liten pip på den. Och då är det alltså bara att hälla upp här nu då. Sjukt smidigt. Om man vill blanda färger och sådär. Lättast med chalk paint när man blandar färger och vill komma ihåg sitt recept då, det är faktiskt att väga färgerna. Väg så att man liksom får så många gram av den blå och sen så lika mycket av grönt eller vad man nu vill blanda med. Men väg färgerna, det är faktiskt jättesmart. Ska jag hälla på lite vatten i den här. Voilà. Och så kan jag bara blanda omkring det här nu så att det verkligen blir tunt rätt igenom. Sen lägger jag den här lite åt sidan faktiskt. För att som jag sa så ska jag klarvaxa på detta nu. Jag är nöjd med färgen så därför kommer jag inte gå på med de mörka vaxerna. Jag tar klarvax. Jag tar klarvax i alla fall. Sen då har jag alltid haft problem med att skölja ur mina vaxborstar, så jag har inte jättegärna velat ta lite dyrare penslar till vaxet, även om det faktiskt är lättare att applicera vaxet på då. Men man kan använda samma borste, packa in den i lite gladpack bara, så kan du använda den till nästa gång. Förslagsvis så har du en vaxborste till varje färg. Och skulle den nu stelna så kan man liksom skrapa av det hårda vaxet, annars så blir det faktiskt mjukt när det kommer i kontakt med vax igen, så att man kan använda samma borste. Jag tar på ganska generöst med klarvax nu, för att det här kommer ju göra då, som jag har gjort i många andra videos innan, kommer göra att färgen jag lägger uppe på här nu är lättare att slipa ner. Och jag vill inte att det här vaxet ska hinna torka särskilt mycket, men ja, vi kommer till det också. Klarvax i alla fall, och jag täcker hela biten. Jag kommer använda vax mellan färglagerna hela vägen, för jag kommer jobba i flera olika lager och med olika färger och sådär. Då kan man faktiskt göra så att om man vet med sig att man vill ha mer slipningar någonstans, till exempel så vill jag ha mer slipningar här, då kan jag bara lägga på lite extra med vax där, så att då kommer färgen lossa ännu lättare. Så, någonting. Som ni ser nu då, kan ni se på min pensel här att eftersom jag har haft så pass mycket mörka vaxer innan, så luckrar ett nytt vax upp dem lite grann om jag jobbar på det. Men det är ingen fara. Det är bara att gladpacka in den här sedan och så köra på igen. Sådär, då tar jag min otroligt blöta färg här. Jag hade ungefär hälften vatten i. Det är lite för mycket för att få ett hållbart resultat egentligen. Vill man ha tunn färg så rekommenderar jag att man gör en så kallad wash, eller att man liksom torkar av tjockare färg. Annars så blir det inte riktigt lika hållbart. Men den här i alla fall lägger jag på här över hela skåpet.
Och jag är faktiskt inte jättenoga med hur jämnt detta blir nu. För just i det här skåpet, ju ojämnare det är, desto gladare blir jag. Så, drar jag ner färgen ungefär hit. Sen stannar jag där och målar inte på mig mer, för att jag vill nämligen ha upp slitningarna på hela skåpet underifrån och ungefär upp hit. Någonting. Nu ska det här få ligga och torka. Jag kommer dra lätt med sandpapper över här nu och ja, när det har torkat då. Så sen kör jag på med nästa färg. Jag ångrade mig med det första färglagret. Jag ser faktiskt att det släpper alldeles för mycket liksom. Så det kommer bara se ut som en wash och det var inte det vad jag var ute efter. Så jag går på en gång utan att slipa, utan att färgen är torr, med andra laget med färg. Och då har jag valt Dried Moss. En olivgrön, jättefin färg. Den tänker jag dra på bara rakt över här nu. Det är inget ord om, så jag drar på och jag stannar den här omgången också, ungefär här nere. Det är bara att måla på igen, ganska slarvigt liksom. Och anledningen till att jag målar på det här med en gång nu innan den här blåa färgen har torkat är för att det kommer skapa lite olika nyanser på detta. Och det är faktiskt det jag vill ha över hela den här. Jag vill att det ska se lite så här halvflammigt, väldigt slitet ut. Annars hade jag inte velat ha det, så hade jag väntat ändå tills den blåa färgen har torkat. Nu låter jag detta torka helt och hållet. Och sen kommer jag gå över med slipapper och fortsätta jobba med det. Och nu ska jag börja slipa. Till det så har jag bara tagit ett litet sandpapper, för jag ska slipa jätteförsiktigt eftersom att jag inte vill få bort all den här det här vaxet då. En del kommer förmodligen gå bort, men vi får se helt enkelt. Så det jag gör nu då är att bara jätteförsiktigt som jag sa nu då, nu har jag slipat ner ordentligt och då kletar jag på en hel del svartvax. Så, och saken nu var att jag tycker att den här färgkombon som jag fick till här med den Polar Blue och Dried Moss blev helt fantastisk. Så jag kommer gå över nu innan vaxet är helt torrt och göra samma kombination igen. Bara att jag kommer lägga till Racing Green på sina ställen. Därefter så kommer jag låta det här stå och torka igen. Den här gången kommer jag inte låta det torka helt och hållet på sina ställen. Jag kommer börja slipa innan dess. Men i alla fall. Först Polar Blue, den tunna blandningen. Sen kommer jag gå över med Racing Green på sina ställen och därefter kommer precis samma sak med Dried Moss.
torkat lite varstans där. Den är lite blöt fortfarande, men jag ska gå på och börja slipa i alla fall. När man slipar på blöt färg så går det faktiskt åt mycket mer sandpapper, eftersom att den blöta färgen lägger sig ju på här. Men jag tycker ändå att det är värt det, för att det är lättare att få skapa slipningar och sånt med torkfärg om färgen är blöt. Så ta billigt sandpapper till när du sandpapper på blöt färg. Så då, som slutsteg på detta nu så kommer jag lägga på lite grann i detaljer för att mörka till det lite grann. Så har jag tagit fram ett brunt och ett svart vax Authenticus, och sen ska jag ha klarvaxet och sudda ut med. Klarvaxet kommer jag vilja försegla större delen av det här skåpet nu med. Jag kommer inte gå ner i botten där jag har låtit det vara omålat, för då kommer jag liksom bara sudda bort det mörka vaxet, och det vill jag inte. Så det jag gör är att jag doppar min pensel lite grann i det bruna vaxet, lite grann i det ljusa, och så lägger jag i det där jag vill ha det lite mörkare. Drar ut det lite grann så här. Anledningen till att jag väljer att ta både svart och brunt vax nu är för att det ska smälta in bättre med botten på det här skåpet. Så nu drar jag bara ut det här. Och så förseglar jag hela biten med klarvaxet.